Fotboll handlar hela tiden om att agera, agera, agera. Aldrig reagera. Fokus kommer att ligga på försvarsspelet. Man ska aldrig säga någonting om någonting som har varit, men man kan dra lärdom av det. Jag tycker att vi släppte in alldeles för många enkla mål förra året. Nej, men det vi jobbar på mest är väl försvarsspelet. Och det är väl där som vi har visat några brister vi hade förra året. Där måste vi bli bättre i år. Tack, Bessardytan! Bra! Jag tycker det här var en jättebra sekvens. Och så måste vi jobba hela tiden, konstant. Minst 90 minuter. Allsvenskan är en ständig källa till hopp och förtvivlan. De flesta supportrarna har lika stor erfarenhet av att leva i med som motgång. För Djurgården var 2016, året då man skildes från två huvudtränare, förlorade samtliga derbyn och åkte ur kuppen redan i gruppspelet. Jag tyckte 2016 var ett besvärligt år på alla vis. Vi hade en lång räcka matcher där våren, sommaren, där det var tungt. Men jag tycker samtidigt att vi ser lite ljuset i tunneln. Vi har tagit jävligt tuffa beslut. Och det har varit krävande och det har satt en stor press på oss. Men vi har ändå under 3 år stabiliserat klubben på att vi står på egna ben och vi kan äga vår egen utveckling, vi kan äga vår egna beslut. Efter rekordförsäljningen av Michael Olunga har sportchefen Bosse Anderssons alternativ blivit ännu fler. Han håller än så länge platsen på mittfältet öppen för Kim Källströms eventuella återkomst. Nu kartlägger han alternativen för den lediga anfallspositionen. Det är en agent som är här i Stockholm. Vill att vi ska träffas. Vi ska säkert diskutera spelare eller något. Så jag är open minded för att se vad det leder till. Yes, everything is okay. And with you, you know we have done some transfer. So we will see, follow the time. I have time until end of March. Det är självklart när vi har gjort de affärerna som vi har gjort så är vi en aktör på marknaden att kunna utmana franska ligan, belgiska ligan, holländska ligan med alla krav som finns. Which club is the best step to go forward? It's Djurgården. You are the only one that you work like that. Yeah. I need to have a striker that directly deliver, okay? Okay. Thanks. Ciao. Samtidigt som Bosse arbetar med att förstärka A-lagstruppen pågår föreningens dagliga arbete med att forma nya Djurgårdsspelare både på och vid sidan av planen. Vi uppfostrar små pojkar och flickor till att bli bra människor hoppas vi. Så vår egen ungdomsverksamhet är ju grunden egentligen i vårt samhällsansvar. En som blivit en viktig pusselbit i klubbens ungdomsverksamhet är Yassin Fayoum. Han kom till Sverige från Syrien och drömmer om att bli tränare på elitnivå. Jag hade en dröm om att bli fotbollsproffs, men jag kunde inte. Men nu förverkliga min dröm, men genom att bli fotbollstränare. På vänster, en gång till. Okej? 2-2. Ja. Kör. Jag har bestämt att koncentrera mig bara på fotboll eller träning. Att språk är en viktig inkörsport märks på många sätt. När Svenska Spel tog fram handboken Sportsvenska för invandrare tömdes lagret snabbt. Att med hjälp av sportglosor ta sig an ett nytt språk och komma in i gemenskapen är uppskattat. Den här boken kan hjälpa flera till att söka mer information och kunskap om sporter de inte känner till tidigare. En spelare som tvingades uppleva den tunga fjolårssäsongen från sidlinjen var Haris Radetinac. Han inledde 2016 skadad och han knappt komma tillbaka innan korsbandet gick av igen.
Ja, det är tufft. Vi spelar första matchen från start. Efter den AIK-matchen spelade vi mot Helsingborg. Det är inte jag som fan att kunna kliva in på Tele2-arenan. Och det är bara det riktigt bra. Jag känner mig jävligt pigg och fräsch. Så Radetinac med bollkontroll. Sen en situation som är inte så här. Så pass allvarligt så att jag ska gå sönder. Här är Björkström. Mm. Fin skarv av Ranegi mot Radetinac. Får vara kul. Ingen signal ifrån Glenn Nyberg. Får jag ont bak i knät och hållde mig där. Sen släppte lite så kom jag in på plan igen och började springa. Gjorde några rusher. Kändes bra. Det är som att det inte har skadat mig. Sen är det bara en situation som bollen inte inkas och jag går bakåt och sen bara knä låser sig. Och då kändes det att det går inte att spela. Men någonstans hade jag så liksom självkänsla att nej, det är inte korsbandet. Men tyvärr så var det liksom borta. Liksom. Efter att ha mottagit Allsvenskans stora pris som årets nykomling 2015 skadade sig Kerim Merabti så illa under ett landslagsläger att även hans fjolårssäsong kom att utspelas vid sidan av fotbollsplanen. Under året, tillsammans på skadelistan, växte Kerim och Harris närmare varandra. Jag och Kerim har kommit ganska nära varandra faktiskt. Det är mest personer som jag umgås med i fritid. Harris var en av de personer som jag kom närmast när jag kom till Djurgården direkt. Vi klickade väldigt fort och det har blivit så att jag lär känna hela hans familj och alltihopa och kom in på den delen som man känner sig själv som en familjemedlem med. Med Harris, det kan vara stunder som man kan gråta ihjäl sig på grund av att han är så rolig. Redan från första minuten när jag fick reda på att korsbandet var så var ju Harris den första personen som ringde mig faktiskt. Vi pratade direkt och jag vet inte riktigt om jag var i chock eller inte då, men jag kommer ihåg att jag skrattade i telefon och han var lite förvånad. Harris var ju den personen som jag kunde se upp till att han ser liksom ut att kunna vara tillbaka på banan när som helst och nu ska jag också kunna visa det och fick den moralen som han hade liksom att det här ska inte kunna stoppa en. Försäsongsträningen har kunnat genomföras som planerat. Imorgon reser Kerim tillsammans med de övriga spelarna iväg på Djurgårdens träningsläger i Portugal. Resekläder och sen har man väl lite privata grejer med dator och kanske fundera på att ta med ett Nintendo 64. Nej, nu ligger den inne i... Gud, nu har jag den där inne i förrådet. Så ni bara får följa med. Här har jag mitt egna lilla förråd med bildäck, lite golfset. Aldrig spelat golf tidigare i mitt liv så jag beställde fel sätt. Beställde vänster istället för höger. Fiskegrejer har varit ganska stort intresse faktiskt. Eftersom uppväxt i Enköping så är Mälaren väldigt nära. Och sen många vänner som fiskade och till slut blev det att vi åkte ut med båt. Ja, i princip så ofta man kunde och framförallt när man var lite mindre. Men här har jag det legendariska i alla fall. Nintendo, värdefullt. Det klassiska, legendariska spelet. Ah. Den här är väl putsig också. Tas hand om. Förväntningarna på mig själv i år är ju att jag ska kunna spela alla matcher. Och sen finns det lite individuella mål som jag har med att jag vill kunna göra både mer poäng än vad jag gjorde den första säsongen som jag spelade och även kunna ta mig till U21-EM som är i sommar i Polen. Det hoppas jag själv att jag ska vara också, att jag ska kunna vara en tillgång, en ny dimension för vårt lag. Och jag vill ju ha en större roll också, kunna bära laget i olika situationer, både på och utanför planen. Men, det tycker jag definitivt att jag har större roll. Håll käften för fan! Håll käften för fan! Titta inte på mig! Och sen bara, den där! Nej men sluta nu, gör inte som med honom! Kom igen! Kom då!